allihopa! Mitt namn är Ludvig. Jag pluggar till tandläkare på Karolinska institutet. För nu var så pluggar min sista termin. Det betyder att jag bara har ett par månader kvar på utbildningen. Under min tid på Karolinska fick jag även ut tillfället att åka på utbyte. Och jag valde då Shanghai, vilket är en väldigt speciell och häftig stad på alla sätt. Så jag skulle berätta lite om mina upplevelser från det hela. Men även lite ett helt perspektiv över utbytet i sig och man får förvänta sig att man kan hitta på med utbytet. Så vem är då jag? Jo, 25 år från Småland. Från första början flyttade jag upp till Stockholm för att börja studera. På min fritid så är mycket för att träna, laga mat, men även varit mycket i naturen. Vilket jag även saknar lite mer hemifrån, om man ska vara helt ärlig. Som sagt, jag var iväg i Shanghai och då har Karolinska institutet utbyte med Shanghai Jiaotong University. Detta betyder att man åker på 12 veckors utbyte med en annan från klassen. Detta berör tandläkarprogrammet som vet att även läkarprogrammet åker med en utbytesstudent på samma universitet. Jiaotong är ett av de bästa universitet som finns i Kina. Det rankas som topp 3 i hela landet och när det kommer till tandläkarutbildningen så är det faktiskt en av de allra, allra bästa. Det ska också sägas att Karolinska institutet är det som är rankat allra bäst i hela världen och har första platsen sedan förra året. Så, vad gjorde vi då i skolan? Vi gjorde verkligen allt möjligt. Allt från att vara med på stora operationer om jätteintressanta fall som man aldrig får se i Sverige, som endast kanske finns just i Kina och Shanghai, som är världsledande inom operationsdelen när det gäller det här. Vi umgås jättemycket med våra lärare som är helt fantastiska. De har erfarenheter från 20-25 år tillbaka som kunde allt inom sina områden. Och väldigt trevliga avslappnade, som ni ser på bilden här. Vi var ute och åt middagar, vi var på bar runt hela Shanghai. Så de var väldigt mån om att vi skulle ha det väldigt bra tid i Shanghai. Och att få se så mycket som möjligt av stan. Och hade väldigt mycket tips om hur vi skulle gå och göra de dagarna. Vi fick även tillfälle att besöka Kinas största tandläkarmässa. Som hölls i Shanghai varje år. Som är 2-3 gånger större än de vi har i Sverige som berör hela Norden. Så man får möjlighet till detta så är det verkligen en sak att se och som är verkligen superhäftig och får uppleva någon gång i livet. Sen skulle jag säga att jag och Elin som är på bilden här, och vi hade väl kanske inte roligt alla gånger. Men för det mesta så var det faktiskt jättekul och mycket intressanta saker även om det var långa dagar i skolan. När man åker dit så kommer skolan hjälpa till med boende. Som många vet jag undrar och även oroar sig när man åker på utbyte hur detta kommer sluta. Men det är ingenting man beror sig alls här, utan universitetet fixar boende. De kommer betala hälften av er avgift för det hela. Så det är verkligen superbra. Och så kommer ni se så bor vi väldigt bra och centralt nära stan. Där man kan se alla de här skyline i hela Shanghai som bara ligger 20 minuter promenad längs Hangpu River. Så går längs hela Shanghai. Så det är verkligen superbra. Och när vi inte studerade så gjorde vi så mycket mer. Vi var iväg på pandatur under en veckas semester som finns under terminen. Och då hade vi hand om pandor, vi skulle mata dem, ta hand om dem en dag i Chengdu. Så man tar sig lätt med flyg från Shanghai med ett par timmar. Vi besökte även Hallelujah Mountain som är med i Avatar-filmerna som vi kände därifrån. Ett fantastiskt ställe där man kunde se mycket av naturen som finns i Kina som skiljer sig väldigt mycket från Shanghai. Där det mycket är storstad, internationell atmosfär och väldigt modernt. Medan landsbygden kan se helt annorlunda ut. Vi var på golftävling. Vi träffade Henrik Stensson. De som hinner lite där vet att han är en av världens bästa golfare och svensk. Fick en liten prasumman. Väldigt trevlig. Och lite sån förmån har när man är iväg ett annat land. Att om man är svensk och träffar andra svenskar så pratar man mer än gärna med varandra. Under tiden vi var i Kina så var vi uppe i Beijing och var runt på olika aktiviteter och event. Och även uppe vid fågelboet som många känner igen från OS 2008 som hölls där. OS kommer även hållas 2022 för de som är intresserade och åka dit och se på ett OS som är igång framöver. Shanghai har även ett av världens största Disneyland som vi besökte och som vi tyckte var bland de allra bästa sakerna under hela resan. Vi hade en helt fantastisk dag med underbart väder,
jättemycket aktiviteter att göra inuti Disneyland som är verkligen något att rekommendera. Och för de som skulle vara intresserade sen så har vi en stor lista med saker vi gjorde under vår resa i Shanghai och även i övriga Kina. Så de som kontaktar oss kan få tag i den här listan och se vad vi gjorde och även hur vi tyckte om dem. Och här ser vi oss en bar där vi var som allra bekvämast. Det är ett av världens bästa barställen som rankas topp 30 tror jag, över hela jorden. Och om man kommer till Shanghai så är det mycket som man ska se, men framförallt ska man uppleva matkulturen. För den är helt fantastisk om man vet vad man ska leta. Det finns mellan allt i himmel och jord. Det finns allt från korvar i baguetter, och inget vi testade i för sig, men så finns det de här köttspärren uppe, gjorda av Pekinganka till exempel, och gjorda för presidenten i Kina som tar dit sina representanter från olika länder, och en fantastisk restaurang som våra lärare faktiskt bjöd oss på. Så det säger lite om hur mån de är om att man ska ta hand om när man väl är i Kina. När vi väl var på egen hand så var det lite knepigare. Vi fick beställa på kinesiska ibland, vilket inte var det allra lättaste alla gången. Men man lär sig rätt duktig på teckenspråk under de här åren. Och man kommer ta sig fram på alla sätt som är möjliga. Så det är inget problem, även om man inte pratar engelska så mycket i Shanghai just. Så även här så har vi gjort väldigt mycket listor över vilka restauranger, ställen man ska gå till. Och då var vi över hela Shanghai. Och ja, det är verkligen något som rekommenderas och som ska upplevas live faktiskt. Så jag tänkte bara lite kort idag. Så om ni skulle vara mer intresserade av vad någonting jag berättat om eller annat om utbytet, tandläkarprogrammet eller någonting annat som ni funderar över, så får ni gärna höra av er. Jag har min e-mailadress här och ni kan även få via de som skickar ut den här filmen. Så tack så jättemycket för att ni lyssnade och hoppas det går jättebra på gymnasietid och lycka till kommande.